Välkomna till Moncayo, strax utanför Guadamar. Idag står jag på terrassen till en lägenhet med två sovrum, två badrum och fantastisk utsikt. Häng med så tar vi en titt. Vi har tagit oss upp på första våningen. Direkt när vi kliver in så möts vi av en hall. Här har vi ett förvaringsrum där tvättmaskinen står idag. Och sen kommer vi vidare i själva vardagsrummet. Tillsammans med vardagsrummet så hittar man köket i öppen planlösning. I den här bostaden så har man också två badrum och två sovrum, varav ett på vardags sida. Det ena sovrummet har också en suite. Från vardagsrummet så är det också access till den stora härliga inglasade balkongen. Utöver havsutsikten så har man också utsikt över ett poolområde med bar som man kan nyttja mot betalning. Till lägenheten så finns det även chans att köpa till en stängd garageplats. Skulle ni vilja veta mer om just den här lägenheten så tveka inte på att höra av er till mig på Scandiamäklaren. Välkommen hem!